Hej och välkomna återigen till en YouTube-video med Fredrik Stenberg. Vi ska göra lite så här first impression. Göra lite Pride-inspirerad makeup-look med Juas and Juas. Jo, den är så här. Ja, men vi ska göra lite så här Pride-inspirerad sminkning. Vi ska börja med den här färgen som heter Nana. Den ska vi som transition color. Och transition color har man här i krisen för att man ska ge lite så här någonting att blända ut med så att man jobbar med det. Så att vi ska ta det här. Så jag tar den här lite i Nana. Ta. Och glöm inte bort att ta bort överflödet och sen så in the crease och blend. Och så när du har blendat ut det så ska du ta den här paletten som heter The Zulu. Och så ska vi ta den här okända färgen, inte vad den heter för det står ingenting. Men dopp. Skak. Och sen ska du få den. Alltså i början av din crease så tar du återigen en borsta av dina borstar. Och sen ska du ta den här färgen från den här paletten som heter Kogi. Och paletten heter The Magic. Så du doppa. Och den här så ska vi ha alltså precis här. Och så när vi uppnått detta resultat så ska det typ se ut så här. Och då ska vi få någonting i vår inner corner här. Och tar vi återigen vår magic palett. Och vi ska använda färgen Vi. Som jag tycker är en sån här cool silvergrå nyans. Och för att vi pop the color så kommer vi ta lite sån här setting spray. Och spruta på den 1-2 gånger. För att verkligen få det poppet. Och för att verkligen vara inner corner ska vi ha pop. Tar vi återigen det Zulu palett och tar den här fina färgen och dopp, skak, och tar vår inner corner. Och till våra lower lash line så ska vi ta det Magic palett och ta den här gröna nyansen. Och för att avsluta denna cirkel av ögat så ska vi ta det Zulu palett och den här gula nyansen och som vi ska ta precis här så att det sluter det till det. Så, och nu ska jag bara sätta på ett fransar så vi är alldeles strax klara. Men häng med till slutet för ni vill inte missa resultat. Så, då är det här the final look of the day. Och alltså, jag tycker att det är väldigt fint och skonsamt. Alltså, mina fransar ser inte jättebra. Alltså, jag gjorde mitt bästa. Alltså, jag gjorde mitt bästa vad som ska man förvänta sig. Men alltså, jag tycker att det kunde bli lite värre. Kunde bli bättre. Ha en fruktiv dag. Glöm inte bort att jag älskar er. Puss och kram. Ta inspiration. Ta lärdom. Glöm inte bort att smink är konst. Ni får göra hur ni vill. Hur fan ni vill. Rätt eller fel existerar inte. Gör som ni vill. Och ni tycker det är fint. Puss och kram.